Konstnären Bodil Hedlund är född i Östersund 1946 och är verksam i Stockholm och Kapstaden. Hon målar i akryl och ställer just nu ut på Galleri Mats Bergman i Karlstad till och med den 28 mars. Vernissage här hos Mats Bergman, har du varit här tidigare? Jag har varit här tidigare, dels både i det här galleriet men faktiskt även och i Stockholm i hans galleri. Så att det här, men det är andra gången här, just i det här galleriet. Och det är bara nya verk eller? Ja, det beror på vad du menar med nya, därför att det tar tid. Så att det är inte så här att efter en utställning så sätter jag igång från noll och gör en ny utställning. Utan, nej, man kan inte säga att det är bara nya, men det är de senaste och som jag tycker är tillräckligt bra och har tillräcklig kvalitet för att ställa ut, kan man väl säga. Vad säger publiken här när de träffar dig? De har ju inte hunnit träffa mig än. Det har ju bara gått några minuter. Så, jo, men de få jag har träffat dem är... Ja, men det är väldigt positivt. Det är väldigt positivt, förstås. Och akryl, det är den tekniken du har jobbat med mest? Eller har du tidigare någonting annat, kanske? Jag har många, många år här jobbat med akryl. Och innan dess, men det är länge sedan. Jag började med olja. Men hade lite jobb. Det var lite jobb. Hälsomässigt är det inte bra med terpentin och så vidare. Och jag fick problem med ögonen. Så jag gick över till akryl. Och det är jag glad för. Det är ju vattenbaserat. Och det gör ju att det torkar snabbt. Och det gör att man jobbar på ett helt annat sätt. Jag kan måla lager på lager. Och slipper vänta flera dagar som med oljan på att den ska torka. Utan det torkar snabbt och jag kan fortsätta. Så att... Det blev möjligheter, verkligen, tycker jag. Det är lite drömska motiv nästan. Kan du beskriva dem lite grann med dina egna ord? Ja, jag jobbar, alltså för det första så är det så att jag ingenting, det finns ju föreställande i varje målning, men det är inte någonting som jag ser framför mig, så att det är i tanken. Och det är mera känslan jag är ute efter, och det handlar, om du ser här på utställningen så är det, det är mycket vatten, det är mycket is, eller det är kärl som är tunna och man skulle föra sig, ta jag den där så kommer den att gå sönder. Så att det handlar om skörhet och utsatthet, sårbarhet. Men inte bara, det låter ju nästan deprimerande. Nej, men alltså, ja, det är mycket om ömtålighet, sårbarhet, utsatthet och mänsklig, förstås. Och jag vet att du delar din tid här mellan Stockholm och Kapstaden. Hur är det? Det är perfekt. Jag är jätteglad att ha den möjligheten. Så jag tillbringar 3 månader varje år i Kapstaden. Kom hem för 3 veckor sedan nu. Och ja, det är underbart. Det gör mycket för inspirationen kanske också? Ja, alltså när man, inspirationen har jag inom mig. Det är liksom, jag inte, eftersom jag inte målar det jag ser så påverkas, syns det inte i målningarna. Men om jag mår bra så är det klart att det blir en bättre målning. Om jag trivs och mår bra så påverkar det måleriet.